Hi everyone, and welcome back to Sångsittan Art and me, Annika Göran Rodell, and my blog about artful leadership for change. And today we are back with Conversations in the Blue Sofa between me and my mother, Gerd Göran, 103 years old. And we live together. And now we will talk a little bit about being free and have some courage. So now I will begin to talk in Swedish. Ja, mamma, vad ska vi prata om idag? Idag får du föreslå någonting. Du har blivit rödhårig. Ja. Vet du vad, kära Max, din son, det är så härligt med honom. Han kommer och har köpt röd färg och nu ska mormor ha röd färg. Och jag blir så glad, jag känner mig förnyad. Du känner dig förnyad? Ja, och plötsligt så ska håret, jo, när vi höll på och liksom var färgat och det ligger slätt i håret. Och kom alla på mig, nej, men det ska ha bort luggen och det ska synas från hårfästet. Och nu provar vi det här. Lite backslick. Ja, men det kändes alldeles förnyat. Jag såg faktiskt en bild på dig i en gammal tidning från 2000 när du var runt 80. Då hade du ditt vanliga hår, då såg du nästan äldre ut. Ja, men det är väl härligt att man kan luras lite. Så du luras lite? Ja, att jag kan... ja, men jag har alltid tyckt om att... Och jag har känt mig fri när jag klär på mig som jag vill i någonting som jag tar ut lite, som känns spännande. Det gör mig fri. Istället för rädd. Kan du berätta om jag tror på det så gör det mig det. Om du tror på det du har på dig? Ja, om jag själv tror på det. Det måste jag ju göra. Vad händer om du inte tror på det då? Ja, men då byter jag. För jag har ofta lagt ut stileben på golvet innan jag ska ta på mig för att se vad det är jag vill ha idag. För det har betytt mycket. Okej, så du lägger liksom upp en... Ja, jag lägger ut... Dagens kostym. Dagens liksom. Kläder kan jag lägga ut med strumpor och allting så jag ser hur det ser ut i färg. När jag såg... Ja. Nu ser inte jag det där längre. Men jag kan... Den här färgen gör att jag ser att det är en färg. Ja, alltså du kan se... Jag kan själv se nu att jag har färg. Vad härligt. Ja, det känns förnyande. Men du pratar om att du blir fri då. Kan du säga någonting mer om det? Ja, hur ska jag förklara det? För om det inte stämmer riktigt och det är någonting som... Då kryper man ihop och vill helst inte... vara med ute. Men om jag kommer på något som är en ny... sätter upp några kläder jag inte haft förut eller hittar på något nytt, det känns förnyande och fritt och jag kan gå ut och känna mig, men det är väl som jag har gjort lite någon målning som jag går ut och är nöjd med. Så du blir liksom nöjd med dig själv. Men det är inte det att det är som en, är det som en rustning liksom? Nej, det är bara en helhet. Det känns som när man gör en bra bild. Och man har känt att den blir bra. Det är lite grann av den känslan att gå ut och vara fri och glad att det stämmer. Okej, så att när det stämmer då kan man vara mer närvarande? Ja, jag tror det. Man kan glömma sig själv fast man kunde tro att det var tvärtom. Ja, hur ska jag förklara det? Nej, men jag tycker du förklarar bra. Ja, det är friheten. Den tycker jag är viktig. Att gå ut och våga vara sig själv. Ja, just det. Det vågar man när man tycker att det stämmer alltihop.
Så man går ut och känner att man är hel, har en helhetsupplevelse. Ja, även om andra kanske kan tycka att det där, att det är lite ovanligt, så kan jag själv vara fri i det. Ja, jag kommer ihåg att klasskompisar i skolan, när de sa att mamma har, din mamma är nu i, vi har sett henne på i byn, liksom i samhället, så kunde de säga, vi har sett en rymdvarelse. Ja, jag vet precis hur det var, för jag hade målat min cykel i blåbärs, det var blått och grönt. Och så hade jag virkat det här stänkskyddet själv och bytt ut. Och så hade jag varit en så fantastisk stuvafärgare i Hällefors på den tiden. Och där hade jag hittat en meter var av ylle i grått randigt. Det var grått, olika grå färger och en rödrostig färg. Och jag gjorde en dress av detta, för det var liksom, nej, det var ett rundvävt var det. Det var ett rundvävt. Rundvävt tyg som jag använde och till armar och ben, och så blev det dubbelt åt i kroppen. Så det var lätt att få ihop den cykeldress. Och så gjorde jag mig en mössa. Och detta, jag var helt befriad. Du var befriad. Ja, jag var befriad på min blåbärscykel. Och de andra tyckte att du var en rymdvarelse. Ja, och jag såg nästan inga barn. För det var kanske lite farligt. Ja. Vi rymde. Ja, men det var verkligen ett... Jag minns hur jag tyckte det där var härligt att sitta på cykel med det där. Vad spännande. Det låter som att du är ganska modig. Ja, det är mod på det. Så har jag nog varit modig ibland. Vad bra. Men du, vi kanske stannar där då. Ja, det är att ska vi göra det? Ja? Att man blir fri när man känner sig... Att det stämmer med mig själv. Det stämmer med mig och det är det som det gäller. Och det stämmer med ditt humör just ja, nu. Ja, och då vågar jag gå ut i världen. För det blir ju också som en bild av vem du är idag. Blir det inte det lite också? Beroende på vilka färger och vilka... Ja, alltså det var då, men det gäller nu också. Jo, men jag menar, jag kan ju också känna det att det är som att ha en hatt. Ja. Man orkar inte bära en hatt alla dagar. Nej, det är för mycket. Eller att man blir uppmärksammad och då kan det vara för mycket. Så man behöver ju hitta sig själv i sina kläder den dagen. Ja, det måste man ju. Så att det måste ju stämma med det jag ska göra den dagen. Det är ju klart. Ja, du, det har gått i arv. Ja, och det är därför jag tycker, är det någon gång du och jag riktigt finner varandra, är det när vi håller på med kläderna? Ja. Har du tänkt på det? Jag vet. och rätt som det så hittar vi då till på... På nätet. Ja, på myrorna. På nätet. På myr, Tradera. Och, ja. Mm. Så Annika, det är ett stort nöje. Ja, men vi får se hur vi ser ut nästa gång då. Ja, vad härligt. Och så får vi se vad vi pratar om då. Ja, det gick lätt idag, tyckte jag. Du behöver inte oroa dig. Nej, jag gör inte det. Nej, vad bra. Jag ser framåt det här själv. Vi men kommer då att upptäcka saker. Då ska vi titta in där och så ska vi säga... Du vet, kom ihåg att vi säger... Ja. Bye-bye. Bye-bye, ja. Bägge två. Okej. Okay. Då ska jag bara först säga... Okej, okay, thank you for being with us today. And we hope to see you next week. Okej? Okay? Bye! Bye-bye!